2-1, 2 2, 2 Kan ni höra ljud nu älskade vänner mm. Nu hörs det va Hör inget ljud Inget ljud, inget ljud. Nu, nu bror, amen, amen, halleluja det. Kan någon skriva för det är reverb på Är det reverb på Glöm inte att påminna mig så att det ska stänga av Men Halleluja älskade vänner, välkommen hit! Jag tänkte att vi ska prisa Herren lite grann tillsammans. Önskar alla Guds rika välsignelse och välkommen hit kära vänner. Vi ska läsa Guds ord idag, studera Guds heliga underbara ord. Sänd ditt ljus ifrån himmelen, Herre. Och smörj oss, Herre. Ge oss klarhet och skärpa, Herre. Kom med uppenbarelsens helige över oss så att vi kan få lära oss ännu mer vem du är. Halleluja. Kom välsignelse över den här sändningen, här. Låt din Andes kraft få flöda. Välsigna folket, Herre. Välsigna den här sändningen i Jesu namn. Välsigna var och en som hör det Amen. Nu ska vi se här. Amen Reverb. Och så stänger vi av den här rackaren. Halleluja. Jag tror det är där... Låter det normalt nu? Jag ska se. Jag ska bara ta bort den här. Prisat var det Herrens heliga underbara namn. Kan ni höra mig? Låter det normalt? Låter ingen reverb på 1-2-1-2. 12. Amen. Tack Jesus. Jag vill önska er Guds rika välsignelser och, och, och nåd och, och kraft över er. Gott att se att ni är inne här på chatten. Skriv om det är någonting. Uh, reverb, det är någonting som Håkan frågar vad är reverb? Det är det där som gör så att man låter som i nästan som en stor sal eller en kyrkobyggnad när man sjunger. Och nu så har jag inte reverb på då låter det inte som jag är i den här kyrkobyggnaden. Amen, halleluja, nåd och frid till er alla. Jag uh, kan inte nämna er alla vid namn men ni ska känna er älskade av den levande guden. Och jag är så tacksam för Guds nåd. Ibland kan man känna så här Ibland kan man känna så här, när jag ska börja, så jag känner mig totalt... Alltså, det, är så, det är så att det nästan... Man är en centrifug. Alltså. <laughs> och sedan när seddningen börjar så, så kommer Guds nåd och Guds frid. Och det är ljuvligt, det är underbart, halleluja. Så där. Ja, vänner. Vi... Ähm... Amen, amen, tack och lov. Ja. Hoppas att allt är väl med er där ute. Vi har folk från hela olika delar av landet som kommit in. Till helgen ska vi ha det trevligt. Troligen eventuellt ska vi döpa en person. En broder som har bett om att få gå dopets väg. På lördag och söndag ska vi träffas i, på ett ställe där vi har liksom lite härlig gemenskap och umgås med varandra. Och sen på söndag ska vi fira nattvard. Nu börjar de ploga snö här utanför och det dundrar och brakar och det kanske låter där ute, jag vet inte. Men eh, vi ska ha gemens här gemenskap på söndag. Eh, ni som vill delta, välkommen. Eh, vi har en nattvard på söndag och då är det naturligtvis bara för dem som tror på Herren Jesus Kristus. Vi... Eh, det är jätteviktigt med nattvarden att det är den som bekänner Jesus Kristus som den en, världens enda frälsare. Den som tror på att han är Gud och människa. Han föddes av jungfru Maria, levde ett perfekt liv här på jorden och bringade försoning på korsträd i stamm. Och uppstod ifrån de döda på tredje dagen. Den får vara med och ta del av nattvarden. Om du inte tror det, då ska du inte ta del av nattvarden. Så det är väldigt viktigt. Det är, väldigt viktigt. Därför är det en, en speciell Sak. Man får inte göra den heliga nattvarden till något som är profant. Och det har inte att göra med att nattvardsvinet och brödet på något sätt skulle uh, vara något gudomligt i sig. Nej, det är en bild på det som Jesus har gjort på Golgata kors. Vinet det symboliserar Jesu blod. Och syndfria, perfekta, fullkomliga bröd Det är därför vi firar nattvarden utan alkohol. Vi har inte alkohol, för alkoholen det är gäst och det är en bild på synden. Och Jesus, Jesus blod, det fanns ingen synd. Hans, han var, hans blod var syndfritt, heligt och rent. Och det var det som bringade försoning, på samma sätt kroppen då. Jesus perfekta offer på Golgata där han fullbordade frälsningen på korsträdets damm. Genom sitt blod och genom sin kropp. Inte genom någonting annat, inte genom någonting som har med något andigt att göra. Han försonade inte ner i helvetet eller äh, frälsningen blev inte fullbordad och, och, och försonad liksom när Jesus uppstod ifrån de döda. Nej. Jesus bringade försoning och frälsning på Golgata kors, på korsträdets stam han, han sa det är fullbordat. Uppståndelsen är bara en bekräftelse på att han, han fullbordade frälsningsverket där att han inte var någon syndare för Jesus hade inte kunnat uppstå ifrån döden om han hade varit synd, synd, en syndig människa. Om han hade haft synd i sitt liv så skulle han inte uppstått ifrån de döda. Vi uppstår inte ifrån de döda därför att vi har syndat men Jesus hade aldrig syndat och därför uppstår han ifrån de döda. Därför uppväcker fadern honom på tredje dagen. Gud fadern uppväcker honom och säger att han är syndfri, död, du kan inte behålla honom. Och så uppstår Jesus ifrån det där. Men frälsningen fullkomnades och fullbordades på Golgata kors. genom Jesu fysiska blod och kropp. Va? Det var det som bringade försoning och frälsning. Och den som säger något annat, min vän, den som undervisar någonting annat han ska... Kommer, alltså, när det gäller korset, mina vänner där får man inte vara och peta på. När det gäller Golgata, jag glömmer aldrig när vi hade på pastorsutbildningen. Så när vi kom in då var det lite samtal, vi hade troslära. Då säger brodern där så sa han bara nej, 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 nej. Nu, nu får ni sluta och skärpa er nu för nu ska vi tala om korset. Och det är mitt punkten i hela universum. Och jag minns liksom hur han talade med sån helighet. Och alla bara, alla liksom stillade sig. Och så började han att måla ut vad Guds ord säger och vad Jesus gjorde på Golgata kors. Och detta är liksom medelpunkten i universum, i historien. Där på korset. Där på korset mina vänner. Där bringar Jesus Kristus en fullkomlig frälsning och en försoning. Halleluja prisat bara här här. Sen uppstår han ifrån de döda med samma kropp. Med samma kropp, halleluja! Och nu är det en del som säger så här därför att de inte är kunniga. Tyvärr så är det många fina bibellärare som också undervisar om detta därför att de har fått missförstått det här med vad Bibeln säger. I King James version står det faktiskt så att, att Jesu kropp, liksom. den blir inte korrumperad. Men vad som menas då i den salmen. och i det sammanhanget i Gamla Testamentet, det är att Jesus liksom dog inte, förblev inte kvar i döden. Självklart så var Jesus en människa när han var liten och du vet när en människa växer, då är det ju, människan växer där, därför att det, um, huden och cellerna dör. Så Jesus hade den här naturliga mänskliga processen. Hans kropp liksom dog lite, alltså i och med att han växte, den här förruttnelsebiten, alla här celler och allting som, som förvandlas och dör. Den processen hade han. Han var en sann, äkta människa. Jesus gick på toaletten, ja, det gjorde han. En del vill göra Jesus till en gud på det på sättet. Han, han är ju Gud. Men en del vill bara göra honom till att han bara var Gud. Men då glömmer man bort att Jesus var en äkta, sann människa. Den fullkomliga, syndfria människan, den andra Adam. Han, hade, han, hade, han, var, han blev trött, han behövde gå på toaletten, han blev hungrig, han blev ledsen, han blev glad han, och så vidare. Han var en människa till hundra procent. Och när Jesus dör där på korset så går hans kropp ner i dödsriket. Alltså, förlåt, inte döds, i, i graven menar nu, nu höll jag på att säga. Hans kropp går ner i graven, i the sepulture. Hans kropp dör. Men hans ande far upp tillsammans med rövaren till paradiset. Han säger, Fader, i dina händer överlämnar jag min ande. Och så säger han, idag ska du vara med mig i paradiset, paradiset säger Jesus till rövaren. Och då går de direkt upp till paradiset. Och paradiset är den tredje himlen enligt Paulus. Det är där livets träd växer och där Guds tron är och där Floden, livets flod flödar fram. Dit går Jesus med sin ande. Och sen då, kroppen går ner i graven. Och kroppen, det är en människa. Det är inte någon eh, magisk kropp. Det är inte någon sån här speciell robotkropp. Nej, det är en mänsklig kropp. Och där är det så, det är varmt där nere i de här trakterna där Jesus bodde där han gav sitt liv. Så hans kropp började att ruttna på samma sätt som alla andra kroppar ruttnar. En del säger nej det gjorde inte Jesus kropp, det ruttnade inte. Ja men då var han ingen människa! Och Jesus var en människa! Och om Jesus var en människa då ruttnade också hans kropp. Men det här, lyssna väldigt noga på det här. Detta är ett underbart glädjebud. Därför att när Jesus kropp förmultnade och var som en köttbulle där nere efter tre dagar. Men när Gud, Fadern, säger nu uppstå då förenas Jesu ande med den här köttbullen till kropp som var helt rutten och förstörd. Och i ett nu, pam, så blir det helt nytt. I ett nu så blir det helt nytt. Det som fortfarande finns kvar i Jesu kropp det är såren i hans händer och på hans fötter och vid hans sida. För kommer ni ihåg Thomas Fick ju stoppa in sina, sitt finger i de här såren och sin hand i Jesus sida. Så det är jätteviktigt att vi inte gör Jesus så att vi gör honom till att han inte var någon som oss. Alltså, han var som oss i allt dock utan synd. Okej? Okay? Men döden kunde inte behålla honom. Och det är, det är jätteviktigt för att det här är nämligen en sanning som handlar om oss som när vi dör. För att många människor tror Menar, hur ska det här kunna gå till när vi dör? Då förmultnar i vår kropp. Tänk dig de som har varit döda i 2000 år, deras ben finns ju inte ens kvar. Atomerna har spridit sig runt över allt på jorden. Hur ska det här kunna gå? Om du har blivit uppäten av fiskar eller, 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 eller ett lejon eller vad som helst. Hur ska det kunna gå, det här med uppståndelsen? Ja, Bibeln talar om den kroppsliga uppståndelsen ifrån det döda. Ja, men då har vi ett exempel på den första människan som uppstod ifrån det döda. Halleluja, och det var Jesus. Det är ju andra naturligtvis som har uppstått ifrån döden men, men inte i kraft av sin liksom, synfrihet och så vidare. Men, och Jesus är den första. När, när, någon, när ett barn föds till världen så ska det vara så, så att Gud designar det på det sättet att huvudet kommer alltid först och sen kommer kroppen. Halleluja. Vem är huvud? <laughs> Vem är huvud? Det är Jesus. Han är den förstfödde. Inte bara så att han är den förstfödde, att han, han är den, vår store broder och, och den förstfödde rent liksom bokstavligt, och han är värd dubbel. Dubbelt arv, dubbel välsignelse i allt. Han är och förblir den Högste. När vi blir frälsta, så blir vi inte, som, vi blir inte så, som Jesus. Du måste förstå det. Jesus är nämligen Guds enfödde son. Jesus är nämligen Guds enfödde son, kära vän. Men vi, när vi kommer till tro på Jesus, så får vi bli söner och döttrar till Gud. Gud blir vår far, men vi har inte blivit födda på nytt på det sättet så att vi får... Så att liksom... <går> vi, blir, vi är faktiskt, Det står i grekiskan hela tiden, när läser, det är, vi är adoptiv, söner och döttrar. Det vill säga, vi har samma rättigheter som Jesus. Vi får samma arv. Men vi har inte samma dna som rinner. I, våra, i, i oss, som finns i vårt. I Jesu DNA står det här, den andra personen i gudomen. Gud med stort G. G-U-D. stora bokstäver. Och människa. I vårt DNA, när vi har blivit frälsta, när vi tar emot Jesus Kristus som herre och frälsare, då står det Syndare, frälst av idel nåd, Oduglig tjänare, dock Guds barn med samma rättigheter som Jesus. Halleluja! Prisat var det Herrens heliga, underbara namn. Är det inte fantastiskt? Sen, naturligtvis, har vi fått del av gudomlig natur. Och Vad betyder det? då? Och Det står i Bibeln att vi har fått del av gudomlig natur. Men vad betyder det? då? Betyder det att när jag har fått del av gudomlig natur, jag är Gud? Svar nej. Vi har fått del av gudomlig natur på det sättet att vi har fått den heliga Ande. När vi tror på Jesus och blir födda på nytt så får vi den heliga Ande. Och den heliga Ande är Gud. Den heliga Ande är den tredje personen i gudomen. Den heliga Ande är Herre, det vill säga maskulinum. Han är inte, inte feminin. Den heliga Ande är Gud, Herren, den heliga Ande. Som tar sin boning i oss. Och, lyssna nu i noga. Vi är en treenig varelse. Vi är skapade med ande, själ och kropp. Och man skulle kunna säga att vi är ett tabernakel, vi är ett templet, eller ett tabernakel är vi. Och tabernaklet hade tre liksom delar. De hade den yttre förgården, det heliga och sen det allra heligaste. Och i det allra heligaste så bodde nämligen Gud. I tabernaklet. Där fanns ju arken och, och, och några stolen. Och då var det så här att vi, människan, är en perfekt bild på det där därför att vår yttre förgården, det är vår kropp. Vårt heliga, det är vår själ. Och det allra heligaste, det är vår ande. Men vad betyder det här då? då? Betyder det liksom då att kanske vi människor bara är ande? Är, är människan en, en ande? Är människan en ande som har en själ och bor i en kropp? Det vill säga, den sanna, äkta identiteten som människan har är det att vara ande? Svar nej! Med stort, nej, stora bokstäver. Människan är ande, själ och kropp. En treenighet. Det här måste ni aldrig glömma. Det här måste ni förstå. Anden det är den finare delen av människan. Men När jag säger finare så menar jag inte att den är inte är mer värd än kroppen. Nej, men på samma sätt som ögat är den liksom lite känsligare, finare delen av människan. Det är ju en skillnad på ögat och, ett, och nagen till exempel. Eller, eller något annat i kroppen. Ja, anden är på samma sätt den här finare, känsligare delen. Och det är i anden som är det allra heligaste i människan. Det vill säga, kroppen är helig, själen är helig. Anden är helig, men det är i, liksom, om man nu tänker på den här bilden som, som, som tabernaklet eller templet var Jesu Längst in i människan, det är det allra heligaste. Och där bor den helige ande. Där har den helige ande tagit sin boning i dig när du tror på Jesus. När du har bekänt honom som herre och frälsare. När du, när du har tagit emot honom. Okej. Okay. Eh, betyder det då att din ande och den heliga ande, Herren den heliga ande och din ande smälter ihop och blir ett. Så kan man ju tänka sig att om man tar emot Jesus och den heliga ande tar sin boning i vår ande då har vår ande och den heliga ande blivit ett så att det är liksom ingen skillnad på den heliga ande och vår mänskliga ande. Svar nej. Stora bokstäver nej. Den heliga ande och vår ande smälter aldrig ihop och blir ett. Lyssna vad jag säger till er, min men Den helige Ande som har tagit sin boning i oss när vi har tagit emot Jesus som frälsare så tar den helige Ande sin boning i vår ande och vår ande och den helige Ande smälter aldrig ihop och blir ett. Däremot så bor nu Gud i oss. Men det gör inte oss till lika mycket Gud som Jesus. Det gör inte oss till gudar. Men vi har fått ta del av gudomlig natur. Därför att Gud bor i oss. Men det är en stor skillnad på Gud och oss. En stor skillnad. Är ni med? Förstår ni vad jag menar? Det här är mycket, mycket viktigt. Halleluja. Så. Det betyder också att det står i skriften att, att vi ska bevara vår ande, själ och kropp heliga och rena och obefläckade. Så vår ande kan bli befläckad om vi, om vi, om vi sysslar med andliga villfarelser. Vår själ kan bli befläckad om vi, om vi liksom lyssnar på och själen. Och då brukar man säga så här, vad, vad är då människan? Människan är en treenig varelse. Men att, vad är då anden? Jo, anden, det är vårt Guds medvetande. Gud är ande och den som tillber Gud måste tillbe honom i ande och sanning. Så vår mänskliga ande tillber, när vi tillber i ande och sanning, då tillber vi anden och, och Gud som bor i vår ande, men, men, men vi får inte misstolka det här nu för att det är också en väldigt viktig sanning. Du kan inte tillbe Gud i dig själv. Detta är heresi och det är villfarelse, det är, det är satanism. Även om den heliga ande har tagit sin boning i oss så får vi inte tillbe Gud i oss själva. Och det är därför som skriften aldrig säger och det är därför som Guds ord aldrig säger att vi ska tillbe den heliga ande. Vi kan, eftersom den heliga ande är Gud den heliga ande är herre, den heliga ande är hjälparen Tredje person i Gudomen. Men den helige Ande vill aldrig ta åt sig fokus. Han vill inte att vi ska fokusera på honom. Han vill, den helige Ande vill att vi ska fokusera på Jesus, Fadern och Sonen. Varför då? Du kan aldrig hitta ett ställe i Bibeln där det står att man tillber den helige Ande. Det finns inte någonstans i Bibeln. Det finns att man kan tilltala Anden. Hesekiel gör det, han talar till Anden. Profetera till anden och, och, och så, så talar han till benen som, som växer men, men det är inte samma sak som att tillbe. En. Vi kan tillbe rent logiskt och rent, liksom, vi kan, eftersom den heliga ande är Gud. Men han vill inte att vi ska göra det. Det är inte Guds vilja. Varför då? Därför att den heliga ande bor i var av oss. Och vi kan inte börja tillbe den heliga ande i varandra. Nu har vi ett gudstjänst. Nu ska alla böja sig ner för den här syster Anna här, eller syster Maria, eller broder Petrus, eller broder den. Nu ska vi tillbe Gud i broder Petrus, eller i syster Anna. Nej, men vad är det här för något? Det går ju inte. Det är ju helt fel, va? Är ni med? Så därför så vill alltid den helige Ande upphöja Jesus och vill att vi ska uh, liksom ständigt fokusera på Jesus Kristus. Okej. Okay, uh, jag kom in på det här nu. Ja, Det var väl någon som kanske behövde höra det i Jesu namn. Halleluja, låt oss bedja. Vi ska hoppa in och studera. Vänskap med världen heter eh, titeln på den här, här bibelstudiet. Vänskap med världen, upprättelse, slaveri under mammon och Guds dom. Vad säger ni om det, kära vänner? Låt oss bedja. Fader, här är uppenbara ditt ord för oss. Välsigna och smörj oss med din heliga Ande. Här hjälp mig att vara en präst som fruktar dig och som har rätt undervisning på mina läppar. Hjälp mig, Herre, att förkunna ditt ord så som det står och hjälp mig att inte undervisa villfarelse, det som är fel. Välsigna alla mina älskade syskon som har kommit in och lyssnar och de som ska lyssna efteråt. Låt ditt ljus och din sanning få lysa över dem, här. Tack för att du hör vår bön. Led mina tankar, led min undervisning rätt. Och låt oss alla kunna få växa till i andlig kunskap och andlig insikt och andlig urskiljningsförmåga. I Jesu namn vi ber. Amen. Är ni med? Vänner? Oj, jag kom på att jag har ju glömt bort att till och med... Nu ska vi säga, jag ska koppla in. där. Så blir det så här ett tag nu. Priset var det namn. Så är vi sådär. Jag sitter i lite mörker här just nu tror jag. Vi gör sådär bara. Gör vi sådär. Och så går jag in här. Halleluja, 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 logos. Såja, halleluja, där fick vi den. Jag ska ta bort den där också. Och så blir det sådär, jag gillar inte där för mycket. Jag får hoppa. Gissat var det här en land. Så, vänner. Vi ska läsa några Några verser. ska ta fram den här också. På. Eh. Okej, okay, vänner. Är ni redo? Är ni redo? Skriv bara ifall ni hör mig. Jag känner mig så ensam här. jag måste höra. Hör ni mig? Ser ni allting korrekt på livesändningen här? Låter som du ska. Hör. Perfekt. Amen. Tack och lov. Ja, vänner, då dyker vi in i Guds ordet här. Vi ska, vi ska gå till eh, andra tillmotjebrevet. I andra till brevet så, så ska vi läsa några verser och göra lite kommentarer kring det. Andra till brevet kapitel 4 och vers 9. Och då läser vi Jesu namn. Paulus han skriver eh, över texten på den här som inte står i grekiska, men den personliga anvisningar står det. Och vers 9 säger Försök komma hit snart. Demas har av kärlek till denna världen övergett mig och rest till Thessalonike. Kresens har far till Galatien och Titius till Dalmatien. Bara Lukas är kvar hos mig. Ta med dig Markus hit. Han är till god hjälp i mitt arbete. Tychikos har jag skickat till Efesos. När du kommer ha de med dig manteln som jag kvar i Troas, hos Karpos och så böckerna, framförallt mina häften. Smeden Alexandros har gjort mig mycket ont. Herren skall vedergälla honom efter hans gärningar. Akta dig också du för honom. Han har gjort häftigt motstånd mot vår förkunnelse. När jag första gången stod inför rätta trädde ingen upp till min hjälp utan alla svek mig. Måtte det inte behöva göra räkenskap för det. Men Herren bistod mig och gav mig kraft att fullfölja förkunnelsen för att alla hedningarna ska få höra den. Och jag räddades ur lejonens gap. Ja, Herren skall rädda mig från allt ont och hjälpa mig in i sitt himmelska rike. Hans är härligheten i evigheters evighet. Amen. Halleluja. Men När man läser de här verserna, när man börjar liksom förkovra sig i de här och börjar läsa så finns det så mycket, det finns så mycket i Guds ord som är så fantastiskt. Det finns så mycket som blir levande för en när man börjar läsa. Jag minns i början när jag var nyfrälst så, så kunde jag liksom inte riktigt förstå. Jag kunde inte liksom riktigt sätta mig in i texten. Och, och när jag träffade andra som hade vandrat längre med herrarna och dock, de såg saker som jag liksom inte såg där. Och jag tänkte så här, Oj, vad är jag så fullständigt inkompetent alltså. Men med tiden när man börjar läsa och fördjupa sig i skriften så öppnar sig Guds ord för en genom den heliga andes kraft. Och, och då blir det så levande för, för en. Jag tänkte bara göra en liten kommentar kring det här med att Demas har av kärlek till denna världen övergett mig och rest till Thessalonika. Demas var ju då liksom en, en medarbetare till Paulus. De kämpade tillsammans för Guds rike. Och eh, Paulus hade inte många medarbetare. Det var tufft. Jag kan säga att det var riktigt, riktigt, riktigt tufft för honom på den tiden. För det var en, en fullständig, alltså den hedna värld. Världen var totalt hednisk och det fanns liksom ingen kristendom. Och, och det var mycket, mycket, mycket sataniska saker som fanns där. Jag menar, när Paulus kommer till Korint, om jag minns att det var Korinth så fanns det bara 6000 prostituerade i ett, i ett utav templena. Och det var kvinnliga prostituerade, så fanns det fanns också bög hoder. Jag ska säga, prostituerade där också. Kan ni tänka er vilken fruktansvärd grej. Då gick man alltså till templet och, och höll på med, med sådana här eh, fruktansvärda synder. Va? Och de, de här kvinnorna som var då, där i templet och, och männen som var i templet, de spred den här de trodde att man kunde genom det sexuella samlaget sprida, och vilket var sant också, sprida den demonande eller den gud som de tillhörde. Och det är det som händer liksom när man bedriver otukt och hor. Det är att man blir ett med en prostituerad och då får du det vad hon har i ditt liv. Du blir besatt, du blir demoniserad, du blir smutsig. Så det är därför som Guds ord varnar för pornografi, otukt och horerier. Vi har ju fått en hel del horor som har kommit till Sverige på grund av kriget där nere i Ukraina. Jag har ju varit nere i Ukraina innan kriget och med min familj och så vidare. Och det fanns, det finns, fanns ju fruktansvärt mycket prostitution i, i Ukraina. Speciellt i Odessa, en stad. Eh, alltså jag talar om hur mycket som helst. Och de här kvinnorna har nu kommit till Sverige. Och naturligtvis vill de ju komma hit och nu, och nu säljer de sig som prostituerade i Sverige. Och, och det, är, det är farligt. Vi bör vara på vår vakt så att vi inte faller, ni bröder. Och, och, och framförallt bröderna då. Och, men det är ju inte bara det från Ukraina utan det gäller allt. När man faller på det sexuella området så blir man besmittad, man blir smutsig. Och man måste rena sig i lammets dyrbara blod. Men man kan liksom inte säga så att man går ut och, och lever med prostituerade eller titt, håller på med pornografi och sen så bara, ja ah, förlåt mig, sen går man till pornografin och prostituerar den. så Man kan inte hålla på så. Många gånger krävs det liksom befrielse från dessa makter. Och de, när makterna väl har kommit in då kan de binda dig i det här så att du liksom inte blir fri. Och så går du evigt förlorad. Alltså. Eh, så det var den världen som, som, som fanns på den tiden och det börjar bli mer och mer likt den världen, den världen som vi lever i nu. I alla fall när kristendomen hade sin... sin, sin när den bredde ut sig. Då har ju liksom kristendomens värderingar och eh, förkunnelse manifesterat sig i samhället även bland de som inte är frälsta och födda på nytt. Och, så har det liksom funnits en... en, en, en ska jag säga? En, kristen tradition kristentradition, inne i ofrälsade människors hjärta. För de kanske har vuxit upp eller har gått söndagsskola eller något sånt där. Men det här har försvunnit nu i, vårt, i vår värld och i vårt samhälle. Och då går det bara i totalt mörker och det kommer bli mycket, mycket mörkare. Och därför så måste vi förstå det. Så när det står att Demas har av kärlek till denna världen övergett mig och rest till Thessalonike. Demas var ingen syndare på det sättet. Men han hade av kärlek till den här världen övergett Paulus. Och då är det så här att vi måste förstå att i den här världen så finns det två riken. Det finns bara två riken egentligen i andevärlden. Det finns Satans rike och så finns Guds rike. Det finns bara två riken egentligen. Satans rike och Satans rike är uppdelat i alla möjliga olika saker. Hela den här världen, om vi läser vad skriften säger om, om det här med Satans rike i andra Korinthierbrevet kapitel 4, vers 4. Då står det så här, till denna världens gud, det vill säga Satan, har förblindat förståndet hos dem som inte tror, så att de inte ser ljuset från evangeliet om härligheten hos Kristus. Guds så den här världens gud, det vill säga det är Satan. Satan är denna världens gud. Och det har jag sagt till er innan och jag tror att de flesta av er redan känner till det, men det är viktigt att man läser och påminner sig själv om de här sakerna. Första Johannesbrevet 5, 18. Jag vill bara etablera sanningen. Vi vet att vi är från Gud och att hela världen ligger i den ondes våld. Eller? Och så kan vi läsa vad som står i Johannes 12 också. Johannes 12, och vers 31. Vad står det där? Nu faller domen över denna världen. Nu ska denna världens härskare fördrivas. Om då säger du gärna så här, ja men då? Det står ju att denna världens härskare, det är alltså Satan, han ska fördrivas. Ja, du måste förstå en sak som är väldigt viktig här och det är det här som många kristna har inte förstått det här. Det är att Jesus Kristus vann en fullkomlig seger på korset. Han har fördrivit denna världens härskare. Han har krossat ormens huvud. Han har triumferat. Och Gjort varenda makt och furste och väldighet till åtlönen när han triumferade över den på korset och dog ett streck över det skuldbrev som belastade oss med lagens krav. Det är väldigt viktigt att vi känner till. Men hur kommer det sig att allt är så ont i den här världen? Jo, det är därför att Satan har visserligen blivit bunden och fördrivits och krossad. Men han, är ju, han har ju inte dött helt och fullt. Vi vet ju om att Satan är verksam i vår värld. Men han får nu bara röra sig i mörkrets och i syndens domäner. Förut, så innan Jesus kom och bringade försoning på korsstädets stam så, så hade Satan vissa rättigheter. Och, och, eh, men efter att Jesus Kristus har krossat honom och bundit honom så kan han, nu inte, han kan inte göra nu allting och, och, så, som han skulle ha velat göra, utan han får bara röra sig det står i Uppenbarelseboken kapitel 20 att en ängel band honom. Ängeln där, det är egentligen en bild. Det ska inte stå en ängel som en seraf eller en kerub utan det är ett sändebud. Ett sändebud från himlen, står i Uppenbarelsebok 20. Band Satan för tusen år med en kedja. Och den där kedjan, det är liksom att Satan, ja, han har inte blivit dödad så att han inte existerar. Nej, han är bunden med en kedja så att han kan röra sig. Och om du kommer in på hans område, det vill säga så långt som kedjan går då kan han skada dig svårt. Så när det står att denna världens härskare ska fördrivas det vill säga ska fördrivas till den plats där han bara får vara i mörkret i synden. Men det kommer en tid och den kommer snart då Satan ska släppas lös, står det i skriften. Han ska släppas lös för en kort tid. Och det är då Antikrist kommer och det är då det blir total kaos i den här världen och mörket natten kommer på ett sätt som vi aldrig har sett innan. Sedan Noahs, eh, alltså Nimrots tid. Och, eh, då är det viktigt att vi förstår då, liksom, att den här världen den är under Satans våld. Eh, då säger Satan så här till Jesus i Lukas 4. Sen så här i vers 5. Lukas 4, vers 5. Djävulen förde honom högt upp och lät honom i ett ögonblick se alla riken i världen. Han får se alla riken i världen i ett ögonblick. Och sade till honom, jag ska ge dig all denna makt och härlighet. Till den har lagts i mina händer. Den, den lades i, i Satans händer Adam i synd. För det var Adam som skulle ha makten över den här jorden. Han fick den auktoriteten av Herren. Adam och Eva skulle vårda skapelsen. Skulle ta hand, skulle vara... Missförstå mig inte nu. De skulle vara denna världens gud. Inte några gudar, så att Adam var inte någon gud. Men han skulle operera som denna världens gud. Det vill säga ha auktoritet över hela skapelsen. Under den enda sanna guden är bara en gud. Men eh, i och med att Adam och Eva föll och de lyssnade på ormen så, så lades då hela den här världen i den ondes händer. Så står det så här, och jag kan ge den åt vem jag vill. Om du tillber mig ska allt detta bli ditt. Så att, jag menar, en del säger, det, men Satan är en lögnare. Han kunde, nej, här talar Satan sanning. därför denna världens gud, det vill säga han som bestämmer, hela den här världen är i en ondes våld läste vi. Och han hade möjlighet att ge den här världen till Jesus. Men Jesus svarade, Jesus det står skrivet, Herren din Gud ska du tillbe. och endast honom ska du dyrka. Be gone Satan, you liar and murderer. In the name of Jesus. Alltså, vi hädan satan. Herren Gud, är den enda som vi ska tillbeda och dyrka. Endast honom ska vi dyrka, inte dig. Men sa att han vill ha den här tillbedjan, men det får han inte för att han är bara en skapad varelse. Han är en förlorare och han är besegrad. Han är inte värd men den enda sanna guden, den treenige helige Guden Gud Fadern, Gud Sonen, helige En enda Gud, tre distinkt skilda personer i en enda Gud. Han är värdig. Och egentligen så skulle jag kunna säga så här att Jesus är den enda i gudomen som har besegrat synden och uppstått ifrån den. Jesus är den enda personen i gudomen som har tagit på sig mänskliga kläder och han har mänskliga kläder men dock en uppståndelsekropp och han sitter på Gud Faderns högra sida i himlen. Halleluja! Fadern blev inte människa, den heliga Ande blev inte människa. Sonen blev människa, halleluja! Och det var han som triumferade. Det är därför som det står, när Johannes ser ett lamm som såg ut att ha blivit slaktat, det var något så Vem är värdig att bryta de sju sigillen? Och han grät och grät. Det fanns ingen i himlen, står det. fanns ingen på jorden, och fanns ingen under jorden. Men sen sa en av de äldsta, var lugn, det finns en, se honom. Och så fick han se Jesus. Lammet som hade blivit slaktat. Han är värdig. Kan ni förstå vad Jesus har gjort för oss? Kan ni förstå vad Jesus... Han är den enda i himmelen. Alltså inte ens Gud kunde ju... Alltså, Missförstå mig inte nu här. Gud gör vad han vill. Men, men Gudfaden blev inte människa. Alltså Jesus visar... Det är därför Jesus har fått det namnet som står över andra, alla andra namn. Vad, vad, vad är det för namn? Men jag har själv undervisat om att det, det var väl Jahve, fast det är falskt. Gud heter inte Jahve. Jahve kommer från en falsk, ett falskt namn. Jehova heter Gud, enligt de judarna. Inte enligt Jehovas här. vi får inte missförstå det. Jehovas de är totalt förvillade. Men, men, men enligt judarna så har de bevarat sin och de heter, Gud heter Jehova. Men det var inte det namnet som Jesus fick. Namnet som han fick när han triumferade över döden och vann seger på korset det var Jesus. Jesus som då kommer från det hebreiska som betyder frälsningen eller frälsning. Så nu är det namnet som står över alla namn det är Jesus därför att det är han som är värdig för det är han som har frälsningen. Det är Jesus som är frälsaren. Han har frälsningen endast hos Jesus finns frälsningen. Apostlagärningarna 4.12 säger hos ingen annan finns frälsningen. Och ingen annanstans under himlen där människors barn finns det någon annan som kan frälsas. Det är bara Jesus. Så det är därför som han är speciell. va? Han är värdig. Satan är inte värdig. Okay. Men då vet vi att det finns två riken här. När Jesus kom ner till, till världen så, så kom han för att etablera sitt rike. Och det står om att om det är med Guds ande jag driver ut demonerna. Matteus 12. Vi hinner inte gå dit och kolla alltid här. Men om det är med Guds ande jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. Matteus 12, och vers 8. Men om det är med Guds ande jag driver ut demonerna då har Guds rike nått dig. Så kännetecknet för att Guds rike har nått oss det är när demonerna börjar manifesteras och fly. En del är jätterädda för det här med demoner. De bara... Åh, jag, är äh. Eller, Åh, jag har demoner! Ja, det är ju ett glädjebud. Fattar inte det? Satan är ju besegrad. Demonerna är besegrade. Varför fruktar du? för? Du behöver inte vara rädd. Om du hör en demon... Det är en ljuvligt ljuvlig ljud i mina öron när jag predikar och en demon manifesterar sig mitt ibland Halleluja! Prisat Prisad här i lamm. Andra bara... Åh, oh, oh, nej! Oh, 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 nej. Vadå, varför är du rädd? för? Han är besegrad. Det här är ett tecken på att Jesus har vunnit seger. Guds rike är mitt ibland oss när vi ser detta ske. Har du varit med om det någon gång? När demonerna drivs ut. Ja, nu är det lite känsligt, för de ofrälsta de kommer tro att vi är galna och kommer sätta oss i fängelse för att vi driver ut demoner. Ja, det är känsligt, det här. Man skulle kunna säga det att de som sysslar med De är mest utsatta för alla. De blir hatade av alla. Därför att när man driver ut demoner då visar man att då har Guds rike nått det. Det finns pastorer och predikanter som aldrig har befriat en människa från den moniska makten någon gång. Och då kan jag säga så att då är, man, då är man ett litet spädbarn. Man får inte vara en predikant eller pastor om man inte har varit med om det. Det är jätteviktigt att man får, får vara med och erfara hur Guds rike är mitt ibland oss. Och då handlar det inte om att vi ska se jävlar och demoner överallt. Bakom varenda hörn. Nej, bort det. Vi ska inte fokusera på det onda. Vi ska fokusera på Jesus. Vi ska lyfta blicken och se på Jesus. Men när vi gör det, med den auktoritet som vi har fått, då kommer fiendens makter att manifestera sig och de blir rädda. Och fly. De är livrädda för Jesus. Och för de som följer Jesus. Ja, så att eh, Gud har ett rike, Guds rike, och sedan satan har ett rike. Är ni, är ni med? Uh, hur vet vi att satan har ett rike? Jo, det står här ovanför, i vers 5. Men han visste vad det tänkte och sa det till den. Varje rike som är splittrat blir ödelagt. Och en stad eller en familj som är splittrad kan inte bestå. Om nu satan driver ut satan splittras han. Hur skall hans rike då kunna bestå? Och då går vi tillbaka till en undervisning om Demas. Som av kärlek till den här världen. Vers 9. Demas har av kärlek till den här världen övergett mig och rest till Thessalonike. Demas var Paulus medarbetare. Och var med, med honom. Han nämner honom i Kolosserbrevet och flera andra brev. Och han säger att ja, men han, är, han, är min, han är min medhjälpare. Han hjälper mig. ihåg, Paulus hade inte många medarbetare. Men då händer det någonting med Demas. Han överger Paulus av kärlek till den här världen. Ja, men, det säger så här, men det är väl inget fel? Vi ska, det står ju att Gud älskar den här världen. Ty så älskade Gud världen, så jag menar, Demas han gick bara ut och kanske gick åt ett annat håll. Va? Han älskar den här världen. Nej, det är inte det som det handlar om här. Ska vi läsa vad som står i Jakobsbrevet kapitel 4, vers 4? Ni trolösa, vet ni inte att vänskap med världen betyder fiendeskap med Gud? Den som vill vara vän med världen blir fiende. Och det var det här som Demas hade blivit. Han hade blivit fiende med Gud. För att han hade blivit av kärlek till den här världen. Så hade han blivit fiende till Gud. Ska vi läsa ett annat stycke. Mm, det stod där. Ska bara plocka fram det här. <hör> Första Johannesbrevet. Första Johannesbrevet. Och det här är någonting som är väldigt viktigt för oss att vi förstår. Och det är inte så många som förkunnar om de här bitarna idag. Därför att eh, det är inte är så populärt. Va? Det är inte populärt. Och jag har säkert många gånger gjort mig skyldig i att vara var lite, var lite sugen på världen. Och världen, likt Demas så kan vi. vi, vi är frälsta, vi tjänar Gud, men så kan helt plötsligt kärleken till världen tändas. till tändas i våra hjärtan. Och nu menar jag inte på att man inte får njuta av Guds skapelse som är världen. Man får, att man inte får njuta av det som är gott och så vidare. Det får man. Men det finns någonting som är av världen som är under den ondes våld. Som är, som är sataniskt. Och det kan vi inte njuta av. Så står det, här, älska inte världen. Och det här handlar då inte om Kosmos, det, det handlar inte om själva människorna. Bibeln säger att vi ska älska den, ty så älskade Gud världen som menar han människorna. Så det ordet värld kan betyda olika saker. Det kan betyda den här världen som Gud har skapat. Den får vi älska och vi får älska människorna i den här världen. Men det är själva den här världen som är ett system som är upprättat av Satan. Som han styr över, som vi inte kan älska. Måste jag skillnad på det. Gud har skapat världen och den får vi älska med allt det sköna, solen. Vi får inte tillbe solen, eller tillbe stjärnorna, tillbe jorden. Nej, det får vi inte göra. Men vi får älska och tacka Gud för den underbara skapelsen alla djuren, fåglarna och fina blommor och allt det fantastiska. Och, och vi får älska människorna, även om de även, inte så att vi bedriver otukt och horeri och, och, och sådana saker, utan men vi får älska människorna. för de är, de är skapade i Guds avbilder, alla. Ja, I alla fall om man nu ska vara riktigt strikt. Så är det ju naturligtvis då männen som är skapade i Guds avbild. Men att kvinnorna kommer är skapade till, kommer från mannen. Men jag tycker för min del att kvinnan är mycket vackrare än mannen. Men alltså det är ändå så. Männen, mannen och kvinnan är älskade av Gud. Och eh, de får vi älska. När jag ser en människa ibland så brukar jag tänka så här. Åh, tänk att den här människan är en Guds skapelse. Fast hon, är kanske inte, hon kanske inte är frälst eller han kanske inte är frälst. Så brukar jag tänka, åh, tänk att Gud skapade den här människan. Hon är vacker, han är vacker, han är älskad. Så, så, så människorna i den här världen, de får vi älska genom att, framförallt genom att predika evangelium för dem. Och vi får älska den här världen som själva skapelsen. Men systemet, den här världen, som är under Satans våld, som är under den ondes våld. Det systemet som han har byggt här, hans rike, det får vi inte älska. Det kan vi inte älska. För om du älskar det, då, har det blivit, då säger Guds ord i Jakob 4.4 att vänskap med världen, det finns fiendskap Gud. Men likt Demas så kan du och jag ibland frästas. Därför att Satan är ju slug. Det är inte så att han bygger en, en, ett rike som bara är så tråkigt och värdelöst. Nej, du jag kan säga att det är Satans värld som han har byggt det är rike, det system, det korrupta, det sataniska systemet. Det finns väldigt mycket njutningar där och ibland vill vi njuta. Men när du dricker från hans bägare, ja då kommer du aldrig bli mätt. Du kommer aldrig släcka din törst. Utan du kommer bara vilja ha mer och mer och mer och du kommer bara må sämre och, sämre och sämre och sämre. Älska inte världen, står det. Och det som finns i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Så det som finns i världen, vad kroppen begär. Och det är ju Satan då som har byggt den här världen, vad kroppen begär. Vad finns det för synder som kroppen begär? Det finns alla möjliga saker. Specifikt kanske lustan då. Vad ögonen åtrår. Ögonen åtrå det som, liksom, ja, ni vet, vad högfärden skryter med. Det var, här, det var här exakt de här sakerna som Adam och Eva, blev... eller speciellt Eva, då, blev lockad om. Hon såg att frukten var god. Ögonens åtrå. Och så fick hon begäret att äta av den. Åh, oh, det smakar nog gott. Och sen... Det ska bli som Gud. Det är Exakt de här synderna som finns i världen. Och vi kan inte... Det som finns i världen, vad kroppen begär, ögonen åtrår och högfärden skryter med, det kommer inte från Fadern eller från Gud då, utan från världen. Vi vet ju att det är Gud som har skapat världen, så det här kan ju inte handla om själva skapelsen eller människorna. Det här måste vara handla om det här systemet det här korrupta sataniska systemet som Satan har manifesterat sig i. Och världen förgår med sina lockelser men den som gör Guds vilja består för evigt. Okej, okay, Demas, han blev lockad av kroppens begär, han blev lockad av ögonens åtrå, han blev lockad av det var högfärden skryter med, han såg någonting där ute. och så lämnade han Herrens, eller tjänar, eller Paulus och gick ut och av och, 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 och kärlek till den här världen så lämnade han Paulus och Herren också. vill så vad som står. Det här har jag förkunnat många gånger, men det är väldigt viktigt att vi påminner oss. För Jag, jag säger inte att jag är perfekt här. Ja, jag kan, ibland, så kan jag bara, ibland kan jag bara liksom känna, liksom, nu, nu, speciellt efter att ni har haft en sån här predikan. Och bara, åh, nu vill jag bara titta på något spännande. någon, någon som har en, någon film eller något på Youtube eller sån här som är världsligt. Jag kan verkligen gå dit. Men när man, har, när man har tittat på det, man känner sig så oren. Och man känner sig så, alltså även fast det är något nåt oskyldigt, så är det liksom det är så tomt. Det, det ger ingen frid. Och, och, ibland så är man stark på det här området, ibland är man lite svagare på det här området. Men världen kommer aldrig. Världen ger dig en njutning. Satan frästar oss. Och då förlorar vi friden med Gud och vi blir ovänner med Gud. Johannes 7, 7 och vers 7 säger så här. Er kan världen inte hata. Här har ordet världen. Och vad som menas här då, det är inte skapelsen det är inte det här först och främst det här systemet utan det är de människor som är i det här systemet. Er kan men, er världen inte hata men mig hatar den därför att jag vittnar om att dess gärningar är onda. Så världen, det är det systemet och de människor som är och följer det systemet, de, de är onda. Och det är därför som vi som kristna inte kan få vara, vara vänner med världen. Och om vi läser, vi läser Johannes 15 här. Jag ska Johannes, 15. Johannes 15 och vers 19 då. Så står det så här då. Om ni tillhörde världen skulle världen älska er som sina egna. Men nu tillhör ni inte världen utan jag har kallat er ut ur världen och därför hatar världen er. Okej, okay, så om inte världen hatar dig så har du liksom inte konfronterat världen. Jesus säger så här till, till sina lärjungar. Jag, mig hatar världen därför att jag vittnar om att dess gärningar är onda. Det är bara när du börjar vittna om att världen är ond och att de måste omvändas och göra bättring. Det är, då världen, det är då du kan få se om eh, du tillhör världen eller inte. Den som inte vittnar om sanningen, den som inte vittnar om det, men man ska göra det på ett visligt sätt naturligtvis. Men Jesus säger, ve er om man på allt sätt talar gott om er. För så gjorde man också om de falska profeterna. Men saliga är ni om man på allt sätt förtalar och ljuger om er för människosonens skull. Ty så gjorde man också med de äkta profeterna. Det vill säga, vi tillhör, den som inte tillhör den här världen kommer att bli hatad av den här världen. Där gör vi skillnad på Kan Du kan pröva en predikant eller en präst. Om det inte finns ett hat från världen mot den predikanten, ja då tillhör han världen. Eller, eller så är han en fegis så att han vågar bara predika om sånt som är rätt och gott och enkelt som även ofrälsta människor kan svälja. Nej, vi måste höja standarden, standarden bland predikanterna. Vi måste våga predika det som är, går emot världen. Och vi måste också skilja oss själva från världen. Jag säger inte att man blir Guds fiende till Gud på en gång bara för att man råkar göra någon sak. Det är inte så jag menar, men du vet, om du lever i en bön, om du lever i Guds ord. Jag brukar be den här bönen. Så Herre, hjälp mig att hata det som du hatar. Och hjälp mig att älska det som du älskar. Herre hjälp mig att hata, förvandla mitt hjärta så att jag får avsky det som du avskyr. Och älska det som du älskar. Om du har den bönen i dig, då kommer du helt plötsligt känna nästa gång du gör någonting som är fel. Nej, det här var inte, nej, åh oh, nej, det här vill jag inte ha. Men då kommer det också finnas ett val för dig att ja, men det finns en njutning i det. Ja, jag kanske ska kolla på den här filmen som är si och så, eller göra nej det, det, alltså jag, jag är svag på det här området ibland också. Vad jag, säga. jag dömer ingen. Men, men det är inte välbehagligt. Och ibland så har jag en tendens att falla tillbaka till liksom världens grejer. Men jag, man måste alltid göra bättre. Man måste alltid be om förlåtelse. Leva i helighet och renhet. Man kan inte titta på filmer som förhärligar Satan. Som har hemliga budskap i sig. Som, om, om en, en, nästan alla filmer som görs just nu predikar världens evangelium. Nästan allting på Netflix, HBO och filmer. Allting kommer med ett underliggande budskap som går emot vad Guds ord säger. Och om du lyssnar på det så kommer du börja tro på det. Varför sker det ett avfall? Jo, därför att vi lyssnar på det som är orent och det som är falskt och det som är fel. De kristna vi läser inte Guds ord. Och jag, jag, jag är svag här också. Jag säger inte att jag är fullkomlig. Jag är inte fullkomligt perfekt. Men jag vill ju läsa Guds ord. Men herre, ibland misslyckas man. Men, men gör, om du bara har den goda viljan Så ber du herre, hjälp dig, Då kommer han att hjälpa dig. Och sen kommer du få bli ställd inför ett prov då din tro prövas. Ah, ska du nu göra det där som inte är så bra för din, ditt andliga väl? Din andliga kondition. Du kommer bli fiende till mig. Om du gör det så måste vi bekänna vår synd och omvända oss och göra bättre komma till en tro. Så vänskap med världen är fiendskap med Gud. Låt oss läsa vad som står i Johannes 17 också. 17 och vers 14. Jag har gett dem ditt ord. Det är alltså Jesus som har gett Guds ord, Faderns ord, till hans lärjungar. Och världen har hatat dem därför att de inte tillhör världen. Liksom inte heller jag tillhör världen. Där har du det. Där har du det. Jag minns en gång när jag, när jag var nyfrälst. Och jag har levt lite har rest en del och driftat omkring en del. Så för mig var det inget konstigt att sova till exempel på en station. Jag kom till en station, jag hade gitarren med mig och jag var, ja, jag var van och liksom leva en kappsäck. Och, och när, jag, när jag då kom till ett ställe där det var många uteliggare och jag hade gitarren, jag tog gitarren sådär och ja, men jag, jag vittnade ingenting då. Men jag gick och la mig där i ett hörn och liksom skulle vänta och sova över natten. Och så kom det en man till mig, och jag glömmer aldrig. Så tittade han på mig så här. Så började vi prata. Så jag kan se dig i dig, sa Jag kan se dina ögon. Ja, vad ser du i mina ögon, son? Du är en sån där, son. Du är en sån där. Ja, vad är jag för någonting, så? Du är en sån där, som tillhör Herren. Jesus, sa Jag kan se det på dig. Det var, det var, det var precis det som, så, så som det var. Han, han, han tillhörde världen. Han, han satt och drack te, te, te eller någon sån där. Han var så här, men han, han, han visste. Jag ser det på dig. Och det gör så ont i mitt hjärta liksom, när jag tänker. Jag börjar predika evangelium för honom där, men det finns så många människor som är där ute i mörkret. Som tillhör den här världen. Som tillhör Satan. Ja, men då säger du så här, vad, vad, vad säger du för något? Tillhör Satan? Vad är det nu då? Jo, när man är olydig, Herren. När man inte är född på nytt och när man inte vandrar i lydnad för Herrens ord och vare sig du är frälst om du säger att du är kristen men om inte lyder Herren då är det någonting som sker i oss och vad står det i Ephesians 2 verset Ni var döda genom era överträdelser och synder. Okej, okay, synden leder till döden. Syndens lön är döden. Vi var döda. Alla människor som inte har Jesus Kristus som frälsare är döda. De är, så här, de är evigt döda. De är andligt döda. De var inte döda kroppsligen här utan det var andligt som de var döda. Det betyder att de inte hade någon relation med Gud. De hade inte evigt liv i himmelen. Men de hade evigt liv i fördömelsen, i helvetet. Ni var döda genom era överträdelser och synder. Den gången ni levde i dem på denna tidens och världens vis och lät er ledas av försten över luftens rike. Vem är försten över luftens rike? Det är Satan. Över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor i olydnadens människor. Så det är en andemakt, det vill säga en satanisk ande, som är verksam i olydnadens människor. Och vilka är olydnadens människor? Det är olydnadens söner. Det är de som inte följer Jesus. De som inte följer, de som inte tror på Jesus, de som inte följer vad Jesus har sagt. Det är en andemakt som är verksam i det. I det. var därför som Paulus korrigerade, eller vill säga, och därför som Jesus korrigerade Petrus. När Petrus sa att nej inte ska du gå till Golgata. Tyg satan gå på din plats till dina tankar är inte Guds tankar utan det är människotankar. Så, så Jesus han till och med i Petrus som var en lärjunge till Jesus. Som drev ut demoner, som bad för sjuka och som förkunnade evangeliet om Jesus. Till och med i Genom Petrus så kunde Satan manifestera sig i honom. Varför då? Därför att han var olydig. Så han sa att Jesus inte skulle gå till korset. Det är total olydnad. För Jesus kom för att ge sitt liv i korset. Och då vet man att det var djävulen i Petrus som talade. Och då var det var därför som Jesus sa, tyg Satan. Så ibland blir vi brukade av fienden. Och det vill vi inte vara. Vi vill inte vara olydiga. Vi vill vandra i lydnad för Herren så vi vill inte bli brukade av fienden. Så att han kan tala och verka genom oss. Nej. Vi vill. Och då är det en del som säger så här, med, Petrus var inte frälst vid det här tillfället. Du kan ju inte bli brukad av djävulen om du är kristen. Jo, det kan du visst. Petrus, han förkunnar evangeliet. Först Petrus och apostlarna, de var kallade av Jesus. De trodde på Jesus de sändes ut av Jesus för att förkunna evangelium, väcka upp de döda, driva ut demoner, hela de sjuka. Skulle Jesus och skulle Gud kalla ofrälsta människor, Satans barn, till att predika evangelium? Alltså, det går inte. Petrus var frälst, han var ett Guds barn, men han var inte döpt i den helige ande vid det tillfället då. Det vill säga, han hade inte, hade inte blivit pingstdagen än, men de var frälsta, frälsta, födda på nytt. Han hade ju själv bekänt att Jesus är Guds Messias, den levande Gudens son. Så visst, det här kan hända en kristen. Om man är olydig, om man inte vandrar i lina Så det handlar inte om att jag är kristen, jag tror på Jesus, jag kan inte göra något fel, djävulen kan inte röra Nej, som, som vi har sagt innan, du kan inte vara besatt av Satan om du är frälst. Vad betyder besatt? Det betyder ägd. Om du är frälst och tror på Jesus då är du ägd av Jesus och du är nu ägd av Gud. Han har köpt dig och priset är betalt. Du har svarat ja på det. Men det kan finnas områden i ditt liv där det inte finns någon lydnad för Guds vilja. Och det kan vara en andemakt i dig som binder dig till att göra finens vilja. Det var det som hände med Demas. Demas ska vi läsa Demas igen. Vi går tillbaka till andra. Till -brev, kapitel 4. <laughs> Älskade vänner. Kan ni förstå hur mycket man kan få bara på några sådana här verser? Demas har av kärlek till denna världen övergett mig och rest till Thessalonika. Så Demas hade en hemlig kärlek till världen. Det var någon synd i hans liv som han gav efter. Han kan ha blivit, han, han har blivit frälst han gick med Paulus sida men han förlav Och fick kärlek till den här världen och lämnade eh, Paulus och eh, gemenskapen. Och vad händer då när man gör det? Och Jesus han säger någonting så här. I Lukas 9 ska vi gå till. Hoppas ni kan hålla ut. Det blir mycket bibelord här men jag vill, jag vill faktiskt att vi ska läsa mycket bibeln för när vi läser mycket Bibeln då, då blir vi starka i vår tro. Tron kommer av hörandet och hörandet av Kristi ord, i så Bibeln. Så när vi har sådana här pingstpastorer som säger Nej, men en predikande får inte vara med en tio minuter. Ja, då får du tio minuters tro du också. Vadå, ja, du får ingen andlig kondition överhuvudtaget och då är det inte så undra på att alla pingstvänner och alla kristna idag är som, som fullständigt, de kan inte, de har ingen andlig kondition överhuvudtaget därför att de, har, de kan sitta framför Netflix och Pretfix och HBO och alla de här sakerna de heter. De kan sitta framför där och i massa, men de har svårt att läsa Bibeln. Ja, jag vet hur det är själv. Därför att jag har också svårt att läsa Bibeln ibland. Och ju längre tid man är ifrån Guds ordet ju svårare det blir det för en att komma nära. Och därför, måste, därför blir det alltid kamp och vi måste läsa. Och när du börjar läsa Bibeln då kommer du bli attackerad av trötthet. Eller så kommer telefonen att börja ringa, barnen kommer börja skrika. Mannen, eller oftast är det mannen, som kommer att säga, för männen Männen är de mest patetiska kristna av alla. Därför männen tar, De kristna männen de, lä, de är inte präster i sitt hem. De kristna männen är inte kungar i sitt hem och de kristna männen är inte det som de ska vara, präster, kungar och profeter. i sitt hem. Det är En kristen man ska resa ett bönaltar i sitt hem och det är han som samlar sin hustru och sina barn och säger Kom nu ska vi tillbe den enda sanna guden. Men de kristna männen är de mest patetiska männen. För att det är, Egentligen är det, så att det är systrarna som är de mer and andliga. Och Det måste jag nog säga till mig själv också. för min hustru är mer andlig än mig. Men jag vill i alla fall resa ett bönealtar i mitt hem. Jag vill vara präst, kung och profet i mitt hem. Och du, broder, är kallad till att vara det. Och du ska omvända dig Jesu namn från din andliga lathet och göra bättring och komma till Jesus och ta honom på allvar. Du ska inte vara lik Demas som överger Herrens väg. Lyssna vad Jesus säger, och det här gäller alla kristna. När det kom vandrande på vägen sa en man till honom Ska jag följa dig vart du än går? Jesus svarade, Eller, jag ska följa dig vart du än går. Så. Jesus svarade, rävarna har lyor och himmelens fåglar har bon men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud. Till en, eh, till en annan sade han, följ mig. Men mannen svarade, Herre låt mig först gå. Och det är på fokuset, låt mig först gå och begrava min far. Då sa det Jesus, låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike. En annan man sa det, jag ska följa dig Herre, men låt mig först. Låt mig först. låt mig först. Kan ni se skillnaden? Där är fokus på jag, jag, jag. Jesus säger, nej du ska komma och följa mig. Jag ska, en annan svara, man sa det, jag ska följa dig Herre, men låt mig först ta förväl av dem där hemma. Jesus svarade. Den som ser sig om när han har satt sin hand till plogen han passar inte för Guds rike. Oh. Vad menar Jesus här? Det är ganska tufft. Och det är därför som jag ska dela med mig lite grann om det här med upprättelse. Jag ska tala om upprättelse. Men Demas han övergav Paulus. Av kärlek till den här världen. Och man hör inte någonting mer om Demas. Han gick nog förlorad tror jag. Det finns en annan person som också övergav Paulus. Men så fick upprättelse. Så att bara för att man råkar ha övergett sin kallelse och bara för att man har kompromissat som kristen så betyder det inte att det är kört för en. Det finns nåd. Det kan vara kört för en om du inte är väldigt, väldigt noga för det, det är farligt att, lä att lämna Herren och, och, och bli ljum i sin tro. Man kan gå evigt förlorad. Jesus säger, den som ser sig om när han satt sin hand på plogen, han passar inte för Guds rike. Det vill säga, när man har gått ut i tjänst och arbetar för Herren, så kan man inte se sig om. Kommer ni ihåg vem det var någon som såg sig om vem var det? Lods hustru, va? Lods hustru, hon vände sig om och blev förvandlad till en saltstod. Hennes hjärta var i Sodom. Hon hade fostrat också sina döttrar. Deras hjärta var i Sodom, för de hade sexuellt umgänge med sin far och födde barn till honom. Sen de söp honom full och så fick de honom att synda. Lot, den rättfärdige. Så Lots hustru hon såg sig om, han hade en kärlek till den här världen. Älskar inte den här världen. Gud hade sagt fly härifrån den här staden och se er inte om. Till den som ser sig om han ska förvandlas till en saltstod. Och Lot han var rättfärdig, han fruktade, han såg sig inte om, han sprang iväg. Och hans döttrar såg sig inte heller om då. Men Lots hustru hon såg sig om och förvandlades till en saltstod. Demas, han såg sig om. Han hade satt sin hand på plogen och han såg sig om och han passade inte för Guds rike. Hur är det med dig min vän? Vill du leva för Jesus? Vill du följa Herren? Ingenting får komma emellan. Inte din, död, inte din pappas begravning. Ingenting får komma emellan. Inte dina barn, inte din fru, inte din man inte ditt arbete, inte någonting. Inte din mammas död, din pappas död, dina barns död. Ingenting får komma emellan dig och Jesus. Där är Jesus så skarp. Varför? Ja, det finns en anledning till det. Därför att Om inte Jesus får komma först i allt så kommer han aldrig bli först i någonting. För där är man, antingen så är man en följare till Jesus. Antingen är Jesus herre i ditt liv och då gör du som han säger. Nu är det så här att Gud säger att vi ska hedra vår far och vår mor. Jesus säger det. Gud säger att vi ska älska våra barn, vi ska älska dem. Men vi får inte kompromissa. När barnen börjar strula och skrika och inte orkar gå till kyrkan eller läsa bibeln eller be. Då säger du, nej, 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 sätt dig ner här, vi ska läsa bibeln och be. I mitt hus så tjänar vi Herren. Jag och mitt hus vi tjänar Herren. När mannen säger så här, du får inte gå till kyrkan. Du säger så här, jag älskar dig min man och jag kommer lyda, lyda dig i allt. Men om du säger någonting som går emot min Herre och min Frälsare. Om du säger till mig att jag inte får gå till kyrkan, då säger jag till dig, du har ingen auktoritet av Jesus till att säga det. Då går du till kyrkan. Kom ihåg. Mannen kan inte säga så här, jag är huvudet och jag bestämmer, du ska lyda mig. Om han säger saker och ting som går emot Guds vilja. Därför att du som kristen kvinna, eller man, om du är man som har en hustru som inte vill att du ska gå till kyrkan, då kan du säga så här, min älskade hustru, jag älskar dig, men jag går till kyrkan och jag tar barnen med mig. Är det fattat? uppfattat? Om du inte vill att jag ska ta mina barn med mig, då blir det adios, adios, adios. Jag går och tar mina barn, för de är lika mycket mina barn, och jag tar dem till kyrkan. Och du har ingen rätt till att hindra mig från att låta mina barn få lära känna Jesus. Om, om din kvinna säger att du inte får ta dina barn till kyrkan, då säger du bara, nej, men då, har vi, då får vi dela på barnen helt enkelt. Och Då blir det skilsmässa. Men då kan du inte ta en annan hustru, för Bibeln säger att man är gift, till döden skiljer oss åt. Jesus vill ha hela ditt hjärta min vän. Och om du inte ger honom hela ditt hjärta då kommer du inte kunna älska din far, din mor, dina barn och människorna på rätt sätt. Är du med? Här får du inte kompromissa. Jesus måste komma först. Det verkar hårt, men så är det med allt. Så säger alla religioner. Så all, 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 säger allt. Om du har ett arbete och du säger så att Min pappa jag måste på begravning. Om, om din chef säger nej, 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 nej. du får inte gå på begravning, det får du fixa sen. Om du gör det du får du sparken. Eller skolan, eller vad som helst. Allting, allting är så. Och Jesus han säger han måste också vara din herre. Där får du inte kompromissa. Älskade men kompromissa inte. Kompromissa, kompromissa inte med Jesus. Och hans ord. Var honom trogen för vi ska alla dö. Men en dag ska vi få ta, stå inför tronen. Eller egentligen, det står i, det är en människas att en gång dö och sedan dömas. Vi ska läsa. Ja, och då säger, Paulus sa här att Demas har av kärlek till den här världen övergett mig och gått ut, och lämnat mig. Och då säger Jesus, det får, så får man inte göra. Men om du då skulle ha gjort det. Jag måste, jag måste förklara en sak för dig. Det, det, det här är starkt. Det var en syster från Finland som hade en mycket, mycket stark profetisk nådegåva. hette Kertopura. Jag vet inte om hon är vid livet ännu idag. Hon var lite äldre då hon kom. Men hon hade en enorm... Så någon så stark profetisk gåva har jag nog aldrig varit med om. Ja, jag träffat några sådana här som är enormt starka. Har Kunskapens ord och profetia. Och då hade jag, förstår du, en, en kvinna i församlingen som också hade en profetisk nådegåva. Som brukade profetera och hon berättade för mig att hon hade haft en kallelse. Hon skulle utbilda sig till sjuksköterska och herrarna hade kallat henne till att åka till Afrika och hjälpa och ta hand om barn i Afrika. Hon hade den kallelsen, men det blev så att hon inte gjorde det. Och jag känner till hennes historia. Och så kommer den här finska profetissan. Hon kommer på mötet och där står jag och tolkar. Och så... Den här Ketopora vet ingenting, ingenting. Hon har aldrig träffat den här kvinnan förut. Och jag står där och så börjar hon be och så kommer nådgåvan i funktion. Ah, säger, säger Ketopora. Jag ser dig bland många, många små barn. Mörkhyade afrikanska barn. Åh, oh, syster, Herren har inte tagit bort Herren har inte tagit bort den kallelse som du har. Och så säger de mer så här. Åh, ja, du har också profetisk nådighet. Alltså, det var nog så helt otroligt. Hon visste allting om den här kvinnan. Va? Men vad hände? Efter, även efter detta så, så gick inte den här kvinnan iväg och, och tjänade Gud i fruktan. Så alltså, kan det vara. Alltså, det är förundligt. Och den här kvinnan, Kerttu Pura, hon har, jag har varit med när hon profeterade. Alltså det var något helt... Alltså det var något, det är något så, jag måste berätta om hur det kan vara. Goda vänner till mig den var med i församlingen och då kom de med mig på mötet. och de, de gick fram och bad för henne, den här och att hon skulle... skulle be för den, för de behövde en ny lägenhet. <laughs> och så säger hon så här, ah, nu ber vi, Herre. Oh, och så bara, oh, jag ser en syn nu, säger Keto. Jag ser en, en lägenhet, och jag ser en balkong och utanför den här balkongen så växer det ett stort äppelträd. Ja, oh, det minns jag. så. Oh, mycket väl, de fick en, en lägenhet ett halvår efter och det var exakt och de sprang ut på balkongen och tittade så var det ett, äppelträd, så ett stort äppelträd som växte där. Halleluja. Jag, när jag skulle hämta den på. jag och broder Tomas skulle hämta henne med en buss på flyget. Vi skulle ha möte på kvällen och då hade jag bett enormt mycket för en, en, en broder som, som inte trodde riktigt på det här med nådegåvor. Och han tyckte inte heller om kvinnliga predikanter. Men jag sa att men hon vittnar ju bara om Jesus och sådär. Och, och sen när männen inte har de här gåvorna så får ju kvinnorna kliva in. Va? Men hon var mycket gudfrukt i den här kvinnan. Hon, hon lyssnade på sin man och hon gjorde bara och så var hon jätteödmjuk. Va? Så hon kallar sig inte själv för prästen eller sånt där. Utan hon bara betjänade med nådegåvor. Som hon hade fått. Och, och då kommer hon, när, hon, när, hon, när vi sätter oss ner, så bara, ska vi prisa Gud? Det var bara jag, Thomas och hon som var där. Vi, så be, be anden och be tungen. Och jag började be i vi, vi var bara kristna där i en buss och det var ingen fara. Och jag började be anden. Och så sa han, får du en syn nu då? Får du en syn nu då? Ty, uttyd vad du talar. Jag, för, jag var så förstockad och jag bara försökte. Nej, jag hör ingenting. Alltså jag jag talar i anden, men jag hör, ser inget. Jag hör ingenting. Hon bara tittar, alltså, Är du säker nu? Jag får en syn, sa hon. Alltså, vad, vad, vad ser du? Jag ser en man i 40-årsåldern som har glasögon, som har så här lite skägg. Och, och han kommer för att han är väldigt skeptisk för det här med, med, med andens nådegåvor. Alltså, jag vet ingenting. Nej. Ja, men, Herren säger att du känner honom. Jag sa men, nej, jag känner ingen sån. Jag var så förstockad. Och när jag kommer till mötet då sitter den här vännen som jag har jobbat. Verkligen och bjudit in. Och han, är, han är i 40-årsåldern, har skägg, glasögon och han är skeptisk till den heliga Andes nådegåvor. Dessutom så känner jag honom mycket väl och hon säger det här högt inför Thomas och mig. Så det är liksom, Enorm alltså, den, De här nådegåvorna, den profetiska nådegåvan, vad viktig den är. Kunskapens ord, visdomens ord. Alla nådegåvor är så viktiga att vi har. Andens nådegåvor, kära vänner. Mitt ibland oss. Alltså så kan det vara. Kära vän. Ja, hur hamnar jag här någonstans? Nu ska vi försöka så ingenting får komma emellan dig och Gud. Det är jätteviktigt. Lukas 18, vad står det där? Jag har skrivit ner Lukas 18, vers 28. Vad står det där då? Jo, vad händer då när vi lämnar allt till Herren, när Jesus får komma först? När Jesus får komma först och när vi inte går vår egen väg utan när vi låter, följer Jesus i allt, då får vi också allt. Petrus svarar i vers 8 sa det. vi har ju lämnat allt vi ägde och följt dig. Och sade Jesus till dem, sannerligen var och en som för Guds rikes skull har lämnat hus eller hustru eller bröder eller föräldrar eller barn. Och där hustru betyder också man naturligtvis. Eller bröder eller föräldrar eller barn skall få mångdubbelt igen redan här i tiden och sedan evigt liv i den kommande världen. Så Herren är inte ond för att han säger att vi ska vara beredda på att överlämna allting för honom utan han vill bara att det ska vara han som är först för att om inte han får styra oss då kommer inte han kunna välsigna oss och då kommer det inte bli bra. Och när det står om att lämna sin hustru eller sin man så menas det inte så att när vi blir fällsta då ska vi lämna vår hustru och vår man. Nej, det får vi inte göra. Men det är om mannen eller hustrun inte vill följa Jesus och som vill hindra dig från att följa Jesus. Då får du säga nej, då följer jag Jesus. Det är samma med bröder, familjer, föräldrar och syra barn. Okej. Okay. Då är det så här. Nu ska vi försöka knyta ihop det här. Ja, det blev lite långt det här. Men, men ja, vi må, det blir en lång film. Du klarar av att sitta flera timmar framför de här dumma apparaterna. Då du kan du också lyssna på vad Guds ordet säger. Eller hur? Då står det så här. Demas har av kärlek till den här världen övergett mig och rest till Thessalonike. Kresens har farit till Galatien och Titus till Dalmatien. Bara Lukas är kvar hos mig. Ta med dig Markus hit. Han är till god hjälp i mitt arbete. Okej, okay. vem var denna Markus? Jo, det var han som hade gjort så här, förstår du. Han har gjort samma sak som Demas. Men det var något som speciellt med Marcus Markus fick nåd. Varför läser man inte någonting om Demas? Jo, Demas brydde sig inte för han hade varit kärlek till den här världen. Han, han, han lämnade Gud. Men ja, Markus, han gjorde också samma sak, men han ville omvända sig och göra bättre. Och då så läser vi aposteln 13. Aposteln 13, vers 13, så står det så här. Från Pafos seglade Paulus och hans följeslagare i Perge i Pamfylien. Där övergav Johannes dem. Det är Johannes, han heter Johannes Markus. Där övergav Johannes dem och återvände till Jerusalem. Själva fortsatte det från Perge och kom till Antiochia i Pisidien. Okej, okay, då kan vi läsa från kapitel 15 då. 15 och vers 36. Efter någon tid sade Paulus till Barnabas, låt oss resa ut igen och se hur det står till med bröderna i alla de städer där vi har förkunnat ordet om Herren. Barnabas ville att Johannes, som kallades Markus, också skulle följa med. Men Paulus hävdade att den som hade övergett dem i pamfylien och inte stannat hos dem i deras arbete, den skulle den inte ha med sig. Det kom till ett så häftigt uppträde att det skildes åt. Barmas tog med sig Markus och seglade över till Sypen. och Paulus däremot utsåg Silats i sin följeslagare och sedan bröderna överlämnat honom mot Herrens nåd bröt han upp. Han reste genom Syrien och Kirikien. och styrkte församlingarna där. Alltså, vad är det här nu då? Fick, fick inte, vill inte Paulus ge förlåtelse? Jo, Paulus hade förlåtit Johannes Markus för att han hade svikit. Han hade varit som en Judas va? På, på samma sätt så hade Demas svikit. Men Johannes Markus hade också svikit och Paulus hade inget förtroende för honom därför att han, han, du kunde inte lita på honom. Men Paulus måste ju naturligtvis förlåta Johannes Markus för vad han hade gjort och Paulus hade förlåtit honom. Men han sa att nej, han har inte den mognaden just nu och vi ska inte ta med honom på resa för då kommer samma sak hända igen. Så det är en sak, man kan få förlåtelse, men man, kan, man behöver inte alltid få förtroende. Är du med? Det är i prövningens stund som det visar sig om du är förtroendevärd av Herren. Och Johannes Markus hade visat, i alla fall i den här stunden, i den här tiden, att han inte var förtroendet värd. Och Paulus, han förstår det, för att han säger, jag vill inte ta med mig en massa problem. Han kommer få samma problem igen och göra samma sak igen. Så det är skillnaden på Paulus hade förlåtit honom. Barnabas däremot, som, som var släkt med Markus, han, liksom, han kunde inte skilja på förlåtelse och, och, och förtroende. Paulus hade förlåtit, för att om inte Paulus förlåtit Johannes Markus då hade inte Paulus själv fått förlåtelse för sina synder. Men, Paulus var en riktig krigare, han förstod. Medan Barnabas var mer en sån här, han följde sitt hjärta, han tröstens son. Barnabas betyder tröstens son. Och, och han ville hela tiden vara så här, han var så här haha, snäll och, och medgörande. Men man kan inte alltid vara det, man måste kunna se klart och tydligt och Barnabas kunde inte göra det och därför så skildes Paulus och de kom till så häftigt uppträde att det skildes åt. Så att de blev, det blev bråk alltså mellan Paulus och Barnabas. Paulus gavs inte. Och vi hör aldrig någonting från Barnabas efter det här. Men Markus, så hör vi om. För Paulus säger nämligen i det här stället att eh, vad sa han för något här i, i, i den här versen som vi läste? Han säger så här. Ta med dig Markus hit. Han är till god hjälp i mitt arbete. Och det är just den här Johannes Markus eh, som, som det handlar om där. Och så, så på flera andra ställen, så eller inte flera andra, något annat ställe så talar Paulus om det här med, med Markus också. Men att, att liksom Paulus eh, gav nå till Markus och så kan läsa då, vad, vad är det för något som avgör fall, fall du är trogen eller fall, fall du är förtroendevärd. Vad är det för någonting som avgör fall du är förtroendevärd för Herren? Det står i första ska vi ska läsa något. Första Petersbrevet. Vad är det för någonting som visar fall du är förtroendevärd? Därför kan ni jubla även om ni just nu en kort tid skulle få utstå prövningar av olika slag. För att det som är äkta i er tro Och detta är det långt dyrbarande än det förgängliga guldet, som dock måste prövas i eld, skall ge pris, härlighet och ära, när Jesus Kristus uppenbaras. Det står lite speciellt här, jag orkar inte byta till en annan bibelöversättning just nu, men det handlar egentligen om att vi kan jubla när vi utsätts för prövningar, för då visar det sig ifall vi har en sann tro eller inte, ifall vi är värda förtroende. Den som har en sann tro, den som är värd förtroende, kommer att bestå provet i prövningens stund så kommer han stå fast vid Herren. Men den som inte gör det, han har en falsk tro och han kommer falla. Det är därför som prövningen är ett sätt, vi läser i Jakobs brevet också, kapitel här. Jakob 1.2 Skatta er bara lyckliga, mina bröder, när ni utsätts för prövningar av olika slag. Ni vet ju att om er tro består provet, Ger den uthållighet. Alltså uthållighet är att ge den förmåga att göra, att göra Guds vilja. Uthållighet att göra Guds vilja. Så att när vi består provet, när vi följer Jesus och håller fast i ordet och inte ger efter, då får vi kraften och uthålligheten att göra Guds vilja ännu mer. Men uthålligheten måste visa sig i fullkomliga gärningar, så här, i lydnad för Herren va? Så att ni blir fullkomliga och hela utan någon brist. Så prövningen, det visade sig, det, då visade sig fall vi är lärjungar till Jesus eller inte. Det finns en berättelse från eh, Kina. Och är det en annan berättelse, det finns många sådana berättelser, men jag tror det var från Kina eller om det var kanske, nej det var förresten, det var nog i Colombia. När det, var in, det var någon sån här maffia, maffiafolk som var där. Och... Eh, då var det så att det var en församling som, nej det här var från Kina, nu minns jag, det var från Kina, eh, den underjordiska församlingen. och alla kristna var samlade där och helt plötsligt kom det in en massa soldater. Det var väl en fem, sex soldater som kom in och de tog sina vapen och de sa alla ni som tror på Herren Jesus Kristus ställer er, vi ska skjuta er i huvudet, ni ska dö för er tro idag. Men ni som inte tror, ni kan lämna den här byggnaden. Och vad hände? Det var många, många av de kristna som reste sig upp och gick därifrån. Men det var några få av kanske flera hundra så var det kanske 20, 30, 40 eller vad det var. De ställde sig där längst framme och sa, jag, jag förnekar inte min tro, jag tror på Jesus. Vill du skjuta mig så skjut mig. Och när alla andra hade rest sig och gått, då börjar de här soldaterna jubla och så lägger de ner sina gevär och så säger de, halleluja älskade syskon, vi gjorde bara en prövning, förlåt oss vi gjorde det, men det är så många spioner runt omkring här, de falska kristna, så vi kunde inte avslöja och säga att vi är troende soldater. Som, som är så här, låt oss prisa Gud nu tillsammans. Och i ett annat tillfälle så hörde jag också en, en berättelse om att, att de här soldaterna, och det här var nog från någon sådan kolumbiansk eller om det var sydamerikan maffia eller vad det var som, som var grilla. Och de sa så här, när de här människorna gick fram, det var 20, kanske 30 människor som gick fram och höll fast vid sin tro och alla, alla andra de var på väg ut. Och så sa han, <hör> hon, Hör er, här ser ni en riktiga människor som tror på sin sak. Nu ska vi inte skjuta dem, utan vi ska skjuta er alla ni, era falska. Så började de skjuta och sprängde, dödade alla de här som hade förnekat. Och vad säger det här oss? Vi får aldrig förneka Jesus. I prövningens stund så visade sig ifall vi är förtroendevärda. Jag menar inte så att det där är någon hemsk sak, men vad jag menar är att Gud gör vad han vill. Om vi ska dö idag så dör vi idag. Men om Herren inte vill att vi ska dö, då behöver, vi behöver inte frukta för någonting. Och framförallt så ska du veta en sak. Döden är en vinning för den som tror på Jesus. Så du fattar inte när vi dör och kommer till Jesus. Då kommer du säga, hur kunde jag vilja vara kvar i den här mörka, sopiga världen? När jag kan få komma till Jesus. Halleluja i himlen. Ja, låt oss läsa då. Och, och då är det den här prövningen, den ska, det ska, vi ska prövas, det verk vi har gjort. Låt oss läsa första Korintierbrevet. Ja, nu har det gått i. det har blivit långt igen och folk orkar inte. Men. Ja, ja. Om du vill bli stark och få en andlig uppbyggnad och få en andlig kondition så stanna kvar. Ni som bara håller till med tio minuters predikningar ni kan gå och syssla med världsliga ting, säger jag. Men du, om du vill följa Jesus, stanna kvar här och var med mig. Tack vare den nåd som Gud har gett mig har jag som en klok byggmästare 1 3, vers 10, lagt en grund som någon annan bygger vidare på. Men var och måste tänka på hur han bygger. Ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns och det är Jesus Kristus. På den grunden kan man bygga med guld, silver, ädelstenar, trä, gräs eller halm och det ska visa sig hur var den har byggt. Den dagen ska avslöja det, till den kommer med eld och elden ska pröva vad vars och ens arbete är värt. Den vars byggnad består ska få lön, den vars verk brinner ner ska bli utan lön. Själv ska den dock räddas. Men här har vi då, vi har två olika prövningar. Vi har prov här i världen och så har vi prov när vi ska stå, när vi, går, när vi dör, när vi står in, när vi, då måste vi också gå igenom ett prov, en prövning, en eld som ska pröva om du har läst i lydnad för Guds vilja eller inte. Det är det som vi ska göra. Och här i den här världen så blir vi prövade. Och den som i prövningens stund klarar av att bestå provet, han är att lita på. Den som inte gör det kommer inte kunna få så mycket förtroende. Vad hände med Markus? Här har Johannes Markus, han blev prövad när de var ute och han, han kom till korta. Men nu blir han upprättad igen. Och det finns upprättelse för oss. Det finns upprättelse, älskade vänner, för dig. Om du, för Gud tar inte bort sin kallelse och sin nåd från dig, min vän. Om du har fallit så finns det försoning och frälsning. Det finns nåd för dig. Gud tar inte tillbaka den kallelse som han har. Så det enda du behöver göra är att du kommer tillbaka till honom och säger förlåt mig, Herre, för att jag inte var dig trogen. Rena mig och hjälp mig så att jag får vara dig trogen idag. Gud kastar inte bort någonting utan kallelsen som han har den har han där till dig fortfarande. Eller står det i Romarbrevet 11. Och så står det um, vers 29. Gud tar inte tillbaka sina gåvor och sin kallelse. Så om du är kallad och om du är en pastor eller en predikant eller någonting som du har blivit kallad till av Gud och du har misslyckats och du har inte fått någon nåd och du blir ansatt av Satan och du säger det är kört för mig. Nej, så är det inte. Du kan alltid omvända det. Så länge det finns en dag så, så länge Jesus inte kommer tillbaka så finns det nåd för det. Du kan omvända det och komma, komma tillbaka till Herren. Du kan få bli förnyad och förlåten och upprättad. Och han tar inte bort de gåvor som han har gett dig heller, om han har gett dig nådegåvor. Du kan omvända dig och komma tillbaka och börja bruka de här nådegåvorna i Herrens tjänst. Du kan få komma tillbaka din kallelse och bli upprättad. Så är det, halleluja. Jag ska bara dela med mig några saker till här. Så så är det, min vän. Vi ska avsluta här nu snart. Jag ska, jag ska dela med mig av, det är alltid så, det blir ganska långt jag får kunna nu va. Men, men nu vill jag tala om en sak här och det är bara för de här som, som tjänar Gud. Resten de här små barnen som inte orkar, de får gå och lägga sig eller syssla med annat. Men du som vill följa Herren. Jag förkunnar till dem som vill vara lärjungar till Jesus Kristus. Jag förkunnar inte till dem som kompromissar och som kan sitta i timma ut och timma in och prata om världsliga ting och så vidare. Men som inte har frid och ro att läsa Guds ord. Smeden Alexandros har gjort mig mycket ont. Herren skall vedergälla honom efter hans gärningar. Vad står det? Jag kan inte kolla med andra Men Smeden Alexandros, det finns alltid de som är motståndare till Herrens ord, att Herrens ord ska förkunnas. Det finns alltid de som är motståndare och då behöver inte vi ta ut någon hämnd i oss själva. Utan Herren ska vedergälla honom efter hans gärningar. Och det är fantastiskt när vi, när vi bara själva får välsigna och förlåta men att eh, de som har gjort ont mot oss, men när Herren kommer med sin dom. Oj, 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 det, det är helt otroligt. Och det gör han, han kommer med dom. Jag har fått uppleva det många, många gånger jag har välsignat och förlåtit och Herren kommer med sin dom. Och det, det, det sker ibland på enorma, alltså han lär oss Herren på det här viset. Jag ska inte gå in på det nu direkt. Va, men, um. alltså poängen är Herren. Om du bara följer Jesu kärlek och förlåter och välsignar dig är god mot folk så kommer Herren i rätt tid komma med sin dom. och det, det, det har hänt så många gånger, så många gånger med mig. Jag har bara fått välsigna och välsigna och förlåta. Och så har Herren kommit med sin dom. Jag, vill att, jag vet inte hur jag ska berätta om de här bitarna. Men, men vi ropar inte, vi, vi hotar inte människor. Du vet, man har ju så här, om du ifrågasätter mig, då ska Herren komma med sin förbannelse över dig. Sakta dig! Nej, det är inte så. Det är inte så det fungerar, min vän. Nej. Vi förkunnar bara Guds ord och så välsignar vi och välsignar och förlåter. Och om då de fortfarande inte vill vara kärleksfulla och goda, och så vidare, då kommer domen. Jag gjorde ett fel vid ett tillfälle, när jag blev på mig nu, en helig ande säger jag ska berätta en sak. Det var så att jag hade träffat en man som hade suttit i fängelset, han hade suttit tolv år på kåken. Och jag hade predikat evangelium för honom och han ville låta döpa sig. Han kom från en ortodox bakgrund. Och vi ordnade en stor fest. Det var många som kom. Det hade, hade, var väl många människor, kanske mellan 30 och 40 människor, Så att vi skulle ha en stor fest. Och då skulle vi åka ut till en ö mitt i Stockholm. Och när vi har ordnat all den här fina grejerna så, när vi ska hoppa på en båt, så säger den här mannen som vi har festen för, för att han ska låta döpa sig, han helt plötsligt Säger så här, nej jag vill inte döpa mig. Längre. Jag ska inte göra det. Och jag bara, säger, men vad håller du på med? Sluta nu liksom, det här är ju satan som håller på att attackera dig. Du ska ju låta döpa dig, vad är det med dig? Vi har ju gjort den här festen för dig. Det är allt för... Nej, men jag vill inte döpa mig längre. Jag är barndöpt. Och det som hände då är att jag blev så upprörd. Så jag tänkte inte då på mig, men han, den båten som han satt i, för vi skulle åka ut med båtarna där. I den båten så kom det mina, min systers barn, min, egen, min son och så var det några andra plus den här mannen som lyssnade på Satan istället för vad Guds ord säger. Och den här mannen blir orsaken till att nästan alla min, mina systers barn, min son, min bästa, en av mina bästa vänner och andra dog där. De höll på att drunkna. Den här mannen var orsaken till det. Och det var så fruktansvärt. Så. Men min, min, min äldsta son han, han var duktig simmare och han lyckades rädda dem här med en, med en annan broder som han höll på att drunkna. Det var Hela båten kapsejsade. Han fick dop i vatten. Men det var inte tro. honom. Han satt själv där uppe på båten medan alla andra höll på att drunkna. Han gjorde ingenting för att hjälpa. Men nu har den här mannen fått nåd, tror jag, att han, han, han har låtit döpa sig nu. Men kan du förstå hur det kan vara ibland? Han ville inte döpa sig och så blev det total katastrof. Vi hade gjort hela den här festen. Så Herren, han tolererar en annan sak, säga. det. var en pastor som, som reste sig upp mot en man och sa att han predikade falskt och fel. Och det var, på en, det var en allvarlig undervisning och sådär, Guds ord. Och det handlade om att den här pastorn ville ta dit en falsk profet och, och ha honom som pastor i församlingen. Den här andra pastorn hade rest sig upp och sagt, nej, det här är, det är inte bra, det är inte rätt. Och det var många, många andra människor som var där och som... Den här pastorn, alltså, som var ond, som hade velat släppa in den här vargen bland fåren, han reste sig upp och så säger han inför de andra, så säger han så här, att, det här har jag alltså själv varit med om. Han säger att det var den här pastorn säger när han varnar, för den här andra pastorn som var falsk profet, det var en god pastor som reste sig upp och varnade för en falsk profet som den här huvudpastorn ville ta in inifrån. Och när då den här goda pastorn, den här andre pastorn varnade, nej han ska inte med, han är en varg, då säger den här pastorn, det är, det är Satan som är verksam genom dig, det, det som du säger nu det är falskt. Och då säger den här andra pastorn, som är god rättfärdig i det här sammanhanget, och säger han, Gud ska döma. Om jag har sagt något som är fel då, ska Gud, då tar jag min dom från Gud och då ska Gud döma mig. Men om du nu säger det som är falskt då ska Gud döma dig. Tre månader efter det så var han död. Den här pastorn som ville ta in den här vargen bland fåren. Han fick galopperande cancer. Och nu gör inte Gud så på alla människor. Han gör inte så på vanliga men, men han, med oss pastorer eh, så, så går han till rätta med ganska radikalt. För vi är ledare och vi måste säga det som är rätt och, och riktigt. Och vi, en, det står om att lärare ska få en strängare dom, står det. De som står närmare Gud, de ska få en strängare dom. Så jag har själv varit med om den här biten. Va. Så det, Gud, han... Han är rättfärdig och han kommer inte acceptera en pastor som tar, ska ta in en varg. Bland fåren och lammen. Den pastorn som drar in en varg bland fåren och lammen. Ni vet vad en varg gör när han kommer in bland fåren och lammen. Han river dem och dödar dem och allting. Nej. Då, då blir det konflikt. Så det är jätteviktigt det här. By the way, är det någon som har hört att han den här PNSH verkar... PNZH har haft någon sån här grej. Det var inte riktigt så jag menade det här med, med de här grejerna som alla har talat <laughs> om. Oh, ja, det är så tragiskt. Han går ut med och säger massa saker och vi har det på video, och vi har allting. Men så säger han så här, men jag menade inte så, jag menade inte så. Vad tragiskt. Nej, pastorer ska dömas hårt. Pastorer, lyssna du som är pastor om du hör det här. Du ska dömas hårt. Jag ska dömas hårt om vi förkunnar det som är falskt. Du måste resa dig upp, du pastor. Du måste resa dig upp och varna. Om du inte varnar så ska Herren kräva blodet från dina händer. För du är pastor och det är allvarligt att hålla på med sina dumma saker. Du ska förkunna Herrens ord och du måste varna och du måste resa dig upp och säga sanningen. Om vi inte gör det, då är vi inte alls värdiga till att vara pastorer. Kom ihåg, Herren skall vedergälla de som gör det felaktiga. Och så ska vi ta det sista punkterna. När jag första gången stod inför rätta trädde ingen upp till min hjälp utan alla svek mig. Måtte du inte behöva göra räkenskap för det. Men Herren bistod mig och gav mig kraft att fullfölja förkunnelsen för att alla hedningar skulle få höra den. Och jag räddades ur lejonens Och det är inte lätt att bli, över, att bli lämnad. När du vandrar tillsammans med Jesus och följer honom så kommer världen att hata dig. Och många bröder kommer också att inte våga följa. och kommer svika dig. Det, det, det kommer ske. Men den som inte sviker dig, Jesus, Herren sviker aldrig dig. Han står vid din sida, han hjälper dig, om du vill gå, gå hans väg så kommer han att styrka dig och välsigna dig. Och, och Herren har lovat att han aldrig ska överge dig, men då säger du så här, alla svek honom. Vad menar han med det? Att alla svek honom. Men här är en mig. Eh, när jag första gången stod inför detta. trädde ingen upp till min hjälp utan alla svek mig. Man kan bli sviken på många olika sätt som den här är en Herrens tjänare. Människor kan svika dig men Gud kommer aldrig att svika dig. På vilket sätt hade de människor som svikit Paulus? Och det kan vi läsa om här innan. Här. När du kommer ha då med dig manteln som jag lämnade kvar i Troas och Scarpos och så böckerna och framförallt mina häften. Paulus, det, var, det nalkades vintern står det här. Försök att komma före vintern står det här nere. Här Paulus, han hade inte kläder, han hade inte vinterkläder. Han saknade sin mantel, som han kunde svepa om sig för att det var kallt. Han hade inte det just nu. Och jag tänker, är det inte tragiskt att inte församlingen kunde hjälpa Paulus? Så att han hade lämnat kvar en mantel i Troas hos Skarpos och liksom frågade efter den. Det var ju långa resor emellan. Man hade liksom inte, han hade kanske inte häst och så vidare. Det tog lång tid för honom att gå. Kan du försöka? att de kunde inte ens bistå honom med en mantel eller lite vinterkläder? Han som var en stor mäktig gudsman som hade han en apostel. Man kan bli sviken på många olika sätt. Demas svek honom. Alexander, Alexandros satte sig emot honom. Och hela församlingen svek honom. Och de stod inte vid hans sida. Vi ska inte svika våra ledare. Vi ska inte svika våra bröder och våra systrar. Vi ska stå vid deras sida. Vi ska hjälpa dem med allt. Måtte du inte behöva göra räkenskap för det. Herren vill att du inte ska svika. Ta hand om din ledare. Ta hand om dina bröder, dina syskon. Se till så att det inte blir som med Paulus här. Att han inte har några vinterkläder ens. Och det, säger jag, det här säger jag inte för mig själv nu. Utan nu säger jag det här för din skull. Varför hade Paulus inte en mantel? Varför hade han inte vinterkläder? Varför var han så noga med att han måste skicka efter en man som ska hämta hans vinterkläder? Kunde de inte bara gå ner och köpa den här till honom? Nej, just därför att det finns det finns så mycket hos oss kristna som hindrar oss. Och Herren har sagt att det är mer välbehagligt att, att ge än att få. Så min vän, om du ger så ska du prisa Gud för det, för det är en stor nåd. Herren ska välsigna dig. Men om, om vi är giriga vad står det i första Korintierbreven? Låt oss läsa här. Kom, kolla här. Paulus hade inte ens Vinterkläder hade han inte. Han var, han var så fattig. Förstår ni? Men vad står det i första Korintierbreven? Kapitel 9, vers 6. <laughs> är det bara jag och Barnabas som inte har rätt att slippa arbeta, säger han. Det här är till Korintieförsamlingen. trodde de var giriga och snåla och de trodde att Paulus var ute efter att snoda deras pengar. Och då säger han så här, är det bara jag och Barnabas som inte har rätt att slippa arbeta? Säga, en herrens tjänare ska ju naturligtvis inte arbeta med ett vanligt jobb för att då får ju han dubbla, dubbla arbeten. Vem tar värvning, säger Paulus, utan att räkna med lön? Så att alla vill ha en lön. Vem, vem anlägger en vingård och avstår från vad, han, vad den ger? Du kommer inte att anlägga en vingård om du inte får del av frukten av den. Vem vallar en jord utan att få del av mjölken? Självklart. Om du har en jord där så får du mjölka jorden. Om du har en vingård så får du ta vingårdens frukter. Om du tar värvning någonstans och arbetar någonstans så räknar du med att få lön. Är detta bara mänskligt tal eller säger inte lagen samma sak? Det står ju i Mose lag, bind inte ihop munnen på oxen som tröskar. Skulle Gud bekymra sig om oxar? Nej, det är klart att han säger det här med tanke på oss. Det är för vår skull som det står skrivet att den som plöjer och den som tröskar ska göra det med hopp om lön för sin möda. Om vi har sått vårt, om vi har sått vårt andliga utsäde hos er, är det då... Vänta, är det då för mycket om ni ger oss något materiellt som avkastning? Det vill säga att om Paulus och de förkunnade evangelium och sådde undervisade till de här människorna så att de fick sin andliga mat, ett sandigt utsäde, så hade de också rättighet att kunna få lite materiell avkastning. Om andra har rätt att ställa krav, det vill säga andra människor säger självklart till detta om en vanlig föreläsare föreläser, då vill ju han ha en lön. Om andra har rätt att ställa krav för er, har inte vi det ännu mer? Eftersom vi föreläser ju inte bara världslig visdom, utan vi ger evigt liv. Det är guld och diamanter som vi, en Herrens tjänare och en förkunnare, undervisar. Han ger dig guld, andligt guld. Han ger dig diamanter, han ger dig det bästa, evigt liv. Det är det mest värdefulla av allt. Om andra har rätt att ställa krav på er, har vi inte det ännu mer? Och så säger Paulus, men vi har aldrig utnyttjat denna rätt utan finner oss i allt för att inte lägga hinder i vägen för att man evangeliet om Kristus. Det vill säga, det fanns ett problem hos kaurintierna, de var giriga och de kunde inte väl välsigna och det fanns andra. Så Paulus i, en annan, i ett annat sammanhang Paulus hade inte ens några kläder för vintern. Varför då? Därför att de kristna inte tänkte på sin leda. Ni vet ju att det som arbetar i templet lever av templets intäkter och att det som gör tjänst vid altaret får sin del av offren. Så har också Herren bestämt att det som förkunnar evangeliet ska få sitt uppehälle av evangeliet. Men jag har inte gjort bruk av några sådana förmåner, säger han. Och jag skriver inte det här för att skaffa mig i dem. Hellre dör jag, säger han. Ingen! ska få ta ifrån mig det som är min stolthet. Säga, och på ett annat ställe så säger han, jag har, jag har, andra församlingar har jag rövat ifrån för att kunna predika evangelium hos er. För ni har en, ett problem, ni är giriga. Mammon härskar över er. Första tim fem har jag skrivit här. Första timme fem. Första. vers 17. Paulus var ju en sån här och han ger oss ett exempel. Sådana äldste som sköter sin ledaruppgift är bra, <går> uppgift bra är värda dubbellön Det vill säga de som förkunnar evangeliet, de som särskilt är som ägnar sina krafter åt ordet och undervisningen. De är värda dubbellön Men vad är det för, vad är det för standard Dubbel lön? Vad menar de här? Skriften säger ju bind inte ihop munnen på oxen som tröskar och arbetarna värd sin lön. Så poängen är då... Och nu, nu väldigt noga på det här. Och nu avslutar jag med det här sen. Det här, det är därför jag har skrivit som överskrift på, på predikan att eh, vänskap med världen, upprättelse, slaveri under mammon, Guds dom. Vi har talat lite grann om de här sakerna. Men slaveriet under mammon är mycket farlig synd. Och nu tänker ni så här direkt, som liksom att aha, nu har till och med pastor Petrus börjat ta, nu ser han och börjar prata om pengar som de här falska. Ni vet, jag har inte tagit upp några, jag har inga swishgrejer hit jag har inte tagit upp, utan Gud är så nådig och han välsignar mig med bröder och systrar som har välsignat mig och du ska vara välsignad du som har gett. Så det här säger jag inte för min skull. Jag säger det här för din skull. Lyssna på vad Jesus säger i Lukas 16. Om du inte, och det här, nu tror jag att jag talat till någon som inte lever i lydnad för de här sakerna. Och nu vill du stänga öronen nu för du vill inte höra. <laughs> Men jag talar till någon här som inte lever i lydnad för det här. Och det här är allvarligt. Det handlar om din relation med Jesus. Jesus säger så här. Den som är trogen i smått är trogen också i stort. Och, den som är, och det står i Lukas 16, då var jag, vers 10. Den som är trogen i smått är trogen också i stort och den som är ohederlig i smått är ohederlig också i stort. Om ni inte varit trogna i fråga om den ohederliga mammon, det säga inom på pengarna, vem vill då anförtro er det som har verkligt värde? Om ni inte har varit trogna i frågan om andras egendom, så är det, så att det som du har fått av mammon, det är inte ditt, det är från Gud. Allting tillhör Gud, allt silver allt guld tillhör Gud. Det som du har fått, och det som alla människor fått, det kommer från Gud. Om ni inte har varit trogna i frågan om andras egendom, vem vill då ge er det som ska tillhöra er? Ingen tjänare kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ena och älska den andra eller hålla fast vid den ena och inte bry sig om den andra. Ni kan inte känna både Gud och mamma. Och det är för din skull jag säger det här nu. Jag har talat till någon här nu. Det är för din skull. Jag säger det inte för min skull. Jag säger det för din skull. För mammon binder dig så att du inte kan göra det som Herren har sagt att vi ska göra. Tiondet offergåvan tillhör Herren och hans församling och hans känner. Och om du inte ger det så är det ditt problem, inte mitt eller någon annans. Det är ditt problem. Jag säger det här för att du ska bli fri från det här. För att eh, du kan inte tjäna Gud och sen, inte, och sen vara slav under mammon. Amen. Låt oss bedja. Fader, jag prisar och lovar och ära dig. För din nåd är så stor, här. Du korrigerar oss, du välsignar oss, du undervisar oss. Jag ber att du ska välsigna den här undervisningen, den här Smörj med din helige Ande och din helige Andes kraft. Välsigna alla som har hört och välsigna de som ska höra. Låt ditt ord gå fram med kraft. Uppenbara din härlighet och din sanning för oss alla. I Jesu namn vi ber, amen. Så, mina vänner, ni är säkert trötta. Jag tror jag att vi gör så här att vi ser amen här. Gud välsigne er i Jesu namn. Med avslutade.